Jag zoomar lite ut. Santo! Tappta bort! Så flinken gutt! Så flink du var! Godt jobba, Santo! Åh, så bra! Kajsa, tappte bort! Oj, gick det bra med dig? Ja, gå! Tappta bort! Du var så flink, Santo. Oj, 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 som hon löper. Ja, väldigt fint plats här. Bravo, Sösa! Oj, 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 oj! Gott jobba, Kajsa! Du var flink! Och där var, fick du hjärta, ja. Och du är en hjärtebarn.